Innan du kan skicka brev med Udora måste du göra några inställningar för att allting ska fungera. Det ni ser framför er nu är settings-dialogrutan från Mac-versionen av Udora, men den ser likadan ut i princip under Windows fast med Windows-attribut istället. Och man börjar med att fylla i sitt POP-account och det har ni fått ifrån leverantören. Jag fyller också i vad jag egentligen heter, så att folk kan se vem det är som har skickat det, så det är inte bara PLU utan det är Peter Lundholm. Under Hosts så fyller man också i själva datorn som sköter om posten. Och det har ni också fått uppgift ifrån leverantören, förhoppningsvis. Under checking mail så kan man fylla in en del saker. Jag kan be Udora att titta efter post var tionde minut. Jag kan spara passwordet så att jag inte behöver fylla i det varje gång. Jag kan också välja att lämna posten på mailservern. Under sending mail så kan jag fylla i om jag vill ha en annan returadress än vad jag har fyllt i på andra stället. Och jag kan också fylla i en hel del andra attribut här som inte går igenom nu. Attachments. Här kan jag välja vilken kodmetod som ska användas. Och i Windows-versionen så finns det även MIME. Vilket är ett bra sätt att skicka brev för att det får med även Å, Ä, Ö. På Mac-versionen finns det inte tyvärr. Jag kan välja vilken mapp som filer som folk skickar till mig hamnar i. Och under replying så finns det en del andra saker. Om man skickar med prioritet hög så kopieras det, om jag fyllt i den rutan, så kopieras det i det mail du skickar tillbaks. Och så finns det blandade inställningar.